Amen, hallå på er! Idag fick det bli örtbakad fläskfilé med pepparsås. Alltså, simpelt, lätt och gött. Det ska inte vara så komplicerat att laga god, härlig mat. Det vi kommer göra nu är att vi kommer ta hand om all fläskfilé. Det är rätt mycket kött som går åt på buffé. Så det är egentligen bara tuta och köra. Alla filéerna kommer vi lägga upp i hålkantiner. Och det är ju mest för att få bort så mycket köttsaft som möjligt. I varje förpackning är rätt mycket saft. Och det tar ju tid. Tid är pengar, så är bara kötta på. Det här tänkte jag att vi skulle göra en god marinad till det här. Så jag får liksom smaka upp och liksom och marinad och sånt där. Liksom kan bara få götta till sig. Sånt gillar jag. Självklart kan man bara skära upp massa örter. Och trycka på köttet. Så att det liksom får bara fullt mörter. Men jag tänkte, vi gör marinad istället. Det blir lite godare. Då kan ju liksom örterna och allting få vara kvar ett antal timmar. Eller ett dygn blir som godast. Så, nu kan vi sätta igång med den goda marinaden. Och marinader kan man göra på väldigt många olika sätt. Och det kan ju bli så otroligt gott. Beroende på vad man har tänkt sig för tillbehör. Vi ska ju självklart köra rödvin. Ni känner mig, vin vill jag ha i det mesta. För vin gör ju allting betydligt mycket godare. Och saftigare. Vi kommer även ta i olivolja. Det räcker att bara köra vanlig matolja. Men jag tycker att det blir en härlig smak med lite oliversmak. Det blir kanonbra. Sen ska vi självklart köra balsamico. Man kan ju köra rödvinsvinäger, men jag tycker balsamico har den här härlig fräna syran. Jag tycker tillför köttet väldigt mycket. Helst om man liksom låter marinaden få suga åt lite i köttet för att få den här fina härliga smaken. Så, vi kommer självklart köra lite rapsolja också. Rapsolja, matolja. Ta den oljan ni tycker blir bäst. Det finns ju många goda olika varianter av oljor också. Så ta det ni tycker blir godast. Nu kan vi ta i lite hetta. För jag vill gärna ha lite hetta. Sriracha är ju en av de favoriter. Jag tycker verkligen är riktigt god. Så den köper jag även hem. För den är så bra. Självklart. Lite salt kommer köra. Kommer även ta i timjan. Fram lite sötma. Och någonting jag tycker om. Salvia. Det är ingenting man behöver ha i, men salvia är ju förskräckligt gott. Rosmarin, få med lite av skogen och oregano. Lätt, simpelt, gött. Självklart kommer vi ta i lite svartpeppar. Och paprikapulver. Fram lite mer röd färg, så ta i tomatpuré. För att bli att det bränns av lite mer i ugnen sen när man liksom kör av köttet, då får den lite mer färg också. För färg vill man ju ha. Färg gör mycket. Ibland kanske man inte alltid får så här perfekta köttbitar och har lite sekt kött och sånt där. Då finns det ju metoder man kan göra för att få det lite mörare. Bikarbonat är som metod. Det gör ju att det liksom tränger sönder, tar sönder fibrerna lite. Även kiwi och ananas är en sån sak som gör att köttet går sönder lite mer. Och det blir inte lika sekt. Så, honung ska vi ta i. Få fram lite sötma. Det gillar man ju. Och nu när vi kommer blanda runt allting så kommer det sen bli en liten kemisk reaktion med bikarbonaten. Utan den kommer ju liksom svälla upp och liksom man får bara vara beredd på att det inte skummar över. Och det här kommer ju liksom hjälpa köttet lite att bli lite mörare om man har problem med kött ibland. Så kommer jag ta i vitlök. Och ni känner mig, vitlök är ju så gott och man måste bara ha i det. Men man behöver absolut inte använda bikarbonat eller kiwi eller ananas heller. Men det är bara ett sätt för att göra att det blir lite lättare att äta vissa köttbitar. Så, persilja. Och sen får vi inte glömma basilika. Så, då är stor del av vår marinad klar här. Det enda jag kommer ta i, det är ju liksom lite vätska måste vi få i. Och det är att det också hjälper till att hålla ihop allting, liksom oljan och allting. Så vi kommer dra på en rejäl skvätt med vatten. Simpelt, lätt. Bara vispa och liksom få ihop den så att den inte blir för rinnig. Så, nu kan vi äntligen börja steka. Allt kött som får ligga länge nu. Få bara så mycket köttsaft som möjligt. Och som vanligt, kör riktigt smör.
Det blir alltid godast. Och som alltid, stek köttet till önskad färg. Så ni blir nöjda. Alla tycker vi olika och alla vill vi olika. Så gör så ni blir nöjda. Då blir alla nöjda. Så vi kommer bara ösa på för rätt mycket kött som ska stekas. Och det här är inte den enda rätt jag ska göra då. Jag har både en fisk och en pastarätt som ska göras. Så det är bara tuta och köra nu. Så vi hinner med det andra som ska göras. Sen, när ni känner färgen kanon, då vänder vi på köttet. Så kör vi en stund till och snart är det dags att ta upp alla fläskfiléer. När ni gör fläskfilé, vad brukar ni ha som är så gott när ni gör fläskfilé? Är det någon särskild tillbehör, någon särskild fyllning eller brukar ni öppna upp den och fylla den? Brukar ni späcka den? Det går att göra många goda, härliga varianter av fläskfilé. Ni kanske gör fläskfilé Oscar. Det är också en väldigt god, traditionell svensk, härlig rätt. Skriv gärna vad ni gör. Det är alltid lika kul att höra och se vad alla andra gör. När ni äntligen har fått den perfekta färgen i era tycke, då är det bara att börja ta upp alla fläskfiléer. För då ska vi strax marinera upp allt det här med den goda, fina marinaden. Och som sagt, man behöver inte ha så mycket grejer när man gör marinad. Det räcker bara att få ta ingredienser och sen tuta och köra. Vi körde på lite extra, för jag tycker om när det finns mycket smak. Helst när vi ska marinera här rätt länge. Nu kommer vi dra på marinaden som vi gjorde. Och det här gör att det kommer bli extra mycket färg på köttet. Med den här mörka färgen som vart nu. Och det har ju med att vi hade både tomatpuré och balsamico. Och det kommer göra att köttet blir lite mörkare. Och det blir snyggt sen när man kör av det i ugnen. Men innan vi gör det, då kommer vi låta det här köttet få marinera rätt länge. För ju längre det får marinera, desto godare blir det. Men det får inte marinera för länge heller. Det ska vara så här måttligt. Då är det som bäst. Jag är så här lat, så jag kommer plasta in hela sticket och bara köra in det här i kylen. Och det här kommer få marineras ungefär 16 timmar. För det är så när man har familj och barn och så här, så vissa dagar kommer man komma in senare och då är det bra om man har lite som är förberedd så man bara kan tuta och köra. En ny dag, nya möjligheter. Köttet har marinerats, det doftar helt gudomligt i köket. Nu får man bara tänka på det att man inte kör in det på direkten i ugnen utan det här får liksom bli lite mer rumstempererat. Då blir det som bäst resultat. Såsen ska jag börja med nu. Jag fick över lite rödvinssås så jag tänkte att det blir perfekt. Vi dunkar i allt det här för då har vi en god fin bas i den här såsen. Precis som det ska vara. Vi slår på en del mjölk. Såklart. Mycket mjölk för att vi måste spä ut lite men självklart kommer vi köra i grädde också. Jag skulle självklart som vanligt vilja ha i lite crème fraîche. För crème fraîche gör ju allting betydligt mycket godare. Så det blir kanon. Och nu när köttet har stått fram en stund, då kan vi äntligen börja mata in den i ugnen. Och här kan man köra köttet på många olika sätt. Helst vill man lågtemperera köttet eller köra över natten, alltså nattbakat, för att få bäst resultat. Men här fick vi köra in det på morgonen och vi kommer köra på typ 150 grader i cirka 10-20 minuter. Vi vill ha en innertemp på 60 och det är för att köttet kommer fortfarande gå upp en 5-7 grader. Jag borde nog ha satt köttet på ungefär 50 grader. För det är rätt mycket kött. Och då kommer det bli, hålla sig kompakt. Och då blir det att temperaturen går upp mycket mer. Tänk på det. Att låta köttet alltid vila. För att bevara saftigheten i köttet. Så ni inte skär upp den på direkt. För då rinner saften ut. Och köttet kommer bli jättetort. Och det är ju inte alls roligt. Så låt köttet verkligen få vila. Så. Nu kan vi sätta igång den här pepparmixen. Vi kommer börja med svartpeppar och sen grönpeppar. Vi ska mortla, eller jag kommer mixa allting för att få fram den här fina peppriga smaken. Så, vitpeppar ska självklart i och sen, sist men inte minst, rosépeppar. Sen är det bara dags att börja mixa allting. Och det här gör jag att det liksom slår sönder och det är alltid gott att få färsk, fin, nymixad peppar. Det är så gott och det borde man göra oftare. Jag kommer mixa desto mer, jag kommer mixa rätt mycket och det är ju mest för att jag använder det här till allting. Både när jag steker potatis och jag såser och pastarätter och allting. Så jag brukar mixa rätt mycket och det går åt rätt snabbt för att mina gäster älskar
pepparsås och allting som har med peppar att göra. Så då kommer jag liksom använda mina med små lådorna som var med alla kryddor i. Och bara skriva lite pepparmix på det här. Och sen kommer jag använda det till allt jag vill. Bästa är att mixa lite peppar åt gången till alla sås och allting man gör. För att få det så här färskt, nytt och nymalen. Pepparmix är ju bara för gött. Men det går ju åt så stora mängder när man kör buffé. Så då är det lika bra att bara tuta och köra. För det här kommer ju bara ta någon vecka. Sen är det slut. Så bara börja göra en ny igen. Vi kommer självklart köra stekt potatis till den här rätten. Vi kommer krydda upp det här väldigt lätt med bara lite salt. För det är så mycket smak i både köttet och i såsen. Då vill vi inte överdriva för mycket. Då räcker det bara med lite sälta potatisen. Gör gärna en potatiskaka eller gratäng eller klyft eller kanske hasselbackspotatis. Det är någonting jag tycker är så gott. Det finns en liten fuskvariant man kan göra på hasselbackspotatis. Det jag ska försöka komma ihåg och göra för er också. För det är väldigt lätt, simpelt och gött att göra också. Vad skulle ni köra när ni kör fläskfilé? Om ni spexar till det ibland. Och då går vi tillbaka till såsen. För nu kan vi egentligen reda av den. Sen blir det så här perfekt konsistens på såsen. Och då kan vi ta i pepparmixen vi gjorde ordning. Utan då ska vi inte snåla, utan vi ska smaka peppar. Utan götta på nu med peppar. Så att det liksom är lite hetta. För det blir som godast. Och det sist men inte minst kommer vi dra på lite salt. Sen är ju såsen så gott som klar. Vill ni ta på lite dragon eller lite dijonsenap eller något annat gött. Köp på bara. Gör så ni blir nöjda. Och när ni fått den perfekta smaken på er goda pepparsås. Då är det egentligen bara att ta upp allting. För då har vi en liten grej kvar till att göra. Och det är ju inte en så liten grej. Det är en väldigt stor grej. Helst när det är så mycket mat man ska göra. Det är att börja skära upp allt kött. Nu ska all fläskfilé skäras upp. Men fläskfilén har oftast en liten kärna kvar. Det här kommer kanske vara lite mer klar. Det är för att det var så mycket kött på varandra. Och det blir att då håller sig temperaturen mycket längre. Då går den ju klart mycket längre. Så att jag ska bara komma ihåg att köra lite lägre. Kanske på en 50 grader. För då vill man köra av den en liten stund innan service. Och det har ju mest med att man inte vill få övertött. Torrt kött utan liksom lite saftigt och gött när alla gäster kommer. Så man kan liksom köra in lite pö om pö. Och så är det bäst. Pö på är ju bäst. Så, när allt kött är nästan uppskuret. Det är det här vi har. Den här köttsaften som är kvar i alla bläck. Det kommer ju spara. Oftast återanvända. Just det har man en stor grund till alla såser man gör. Och det älskar jag. Att kunna ta vara och bevara grejer. Det är det bästa som finns. Så köttsaften som är kvar kommer jag lägga i så jag får götta till sig lite till. Då hinner köttet suga åt lite mer av vätskan. Och det blir perfekt sen när man kör av den. För då blir det inte så torr heller. Sånt gillar vi. Och nu äntligen smakprov. En simpel god rätt. Som är lätt att förbereda. Som många kan uppskatta. Som även funkar väldigt bra på grillen. Men som alltid. Ta hand om er. Ha det bra. Och hoppas vi syns snart igen. Och bon appetit på er.